Alltså vem som sitter i riksdagen och inte, det bestämmer inte jag. Utan jag kan tycka att ibland så blir media lite dåliga på att lyfta fram det förhållandet att vi har ingen möjlighet att styra över vilka som sitter på våra stolar i riksdagen. Utan har man fått ett förtroendeuppdrag så har man det hela mandatperioden oavsett vad vi tycker. Så att det är upp till de här enskilda att själva bestämma. Och idag så tog Lars Isovara själv det beslutet att han lämnar Sveriges riksdag. Tycker du att han skulle ha kunnat sitta kvar alltså? Jag sa ju till honom att det blir väldigt svårt för dig att sitta kvar. Och det förstod ju han också efter det här. Så att det var inga konstigheter egentligen. Har du sagt till Erik Almqvist att det blir svårt för honom att sitta kvar också? Jag har haft ett samtal med Erik Almqvist också. Jag har också uppmanat honom att allvarligt fundera över sin plats. Men vad betyder den formuleringen? Den har du sagt det många gånger. Ja, jag har sagt det många gånger. Den betyder just det jag säger. Att han allvarligt ska fundera. Och sen får man väl tolka då vad det betyder. Jag tycker att det är en ganska skarp formulering. Varför säger du till Lars Isovara att det blir svårt för dig att sitta kvar? Och till Erik Almqvist att han ska fundera över om han ska sitta kvar? Ja, jag menar att det är i princip samma sak. Så att det blir svårt för Erik Almqvist att sitta kvar? Ja, det har väl alla noterat att det är väldigt svårt för honom att sitta kvar i Sveriges riksdag. Vad jag vet så har han inte varit aktiv i riksdagsarbetet heller de senaste veckorna, utan han funderar över om det här som har hänt är så pass allvarligt så att han kan sitta kvar eller inte. Det avgör han ytterst själv. Lars Isovara, det senaste exemplet, han förelämpar en vakt med utländsk bakgrund. Tidigare så har centrala företrädare uttryckt sig rasistiskt, talat om för svenskar med svart hår att Sverige inte är deras land, gått runt med järnrör. Vad säger det här om de här senaste händelserna, de senaste veckornas händelser, om synen på invandrare i ditt parti? Nu ska vi för det första inte blanda äpplen och päron. Att uttrycka en politisk åsikt som är rasistisk till exempel, det är en sak. Att man tar upp en järnstång för att försvara sig. Okej, men vi håller oss till den politiska åsikten. Men vi ska också komma ihåg att det som vi har sett de senaste två veckorna, det är sånt som hände för 2,5 år sedan. Det är alltså inte något som har hänt de senaste två veckorna, utan det är alltså spannet 2,5 år trots allt. Det här är inget som är vanligt förekommande, utan det är två saker som av olyckliga omständigheter då uppmärksammas. Men det är ett gäng höga företrädare i ditt parti som uttrycker sig så här om människor med annan bakgrund. Vad säger det om synen på invandrare? Det är två personer som har gjort det. Det är Erik Almqvist och det är Lars Isovara. Jag hörde inte Kent Ekeroth säga emot Erik Almqvist till exempel. Nej, men du kan ju inte gärna säga att han har uttryckt sig rasistiskt för att han inte sa emot en annan person som gjorde det. Mm. Det kan man tycka vad man vill om. Men han har inte uttryckt sig rasistiskt i den här filmen. Det vill jag ändå understryka. Men vad menar du att det säger att det här ändå förekommer på en så hög nivå i ditt parti? Vad säger det om synen på invandrare? Det kan säga olika saker. Jag vet inte vilka frågor man ställde till Socialdemokraterna. Demokraternas ledning när deras SSU-ordförande Anna Sjödin bråkade med en vakt på en krog. En massa frågor, men nu ställer jag frågorna till dig. Ja, men jag menar att det kan vara så. Det kan vara så att man uttrycker sig rasistiskt därför att man har sådana värderingar. Det kan också vara så att man i ett upprört tillstånd uttrycker sig på ett väldigt starkt, skarpt, olämpligt sätt, säger det elakaste man kommer på, därför att man helt enkelt vill såra den person som man för tillfället bråkar med. Och jag tror att det var fallet när SSU-ordföranden gjorde så. Det kan också vara fallet när det sker i andra sammanhang. Jag säger inte att det är så nu, men det skulle kunna vara så. Jag tycker inte att man utifrån så att säga, vad man har sett i den här filmen kan dra väldigt långtgående slutsatser. Men det är väldigt olämpligt oavsett vilket givetvis. Samtidigt som de här skandalerna har briserat så visar en opinionsundersökning idag att ni har gått framåt i opinionen under den här perioden. Hur tolkar du det? Jag tolkar det som ett gott betyg till partiledningens hantering av den här situationen. Att väljarna i allmänhet och särskilt då våra potentiella väljare ser att vi lever upp till det löfte om nolltolerans som vi satt upp i ett brev till partiorganisationen för ett antal veckor sedan. Där den här typen av uppträdanden, den här typen av uttalanden får konsekvenser. Och det kommer det att få även i framtiden. Så hela den här historien har varit bra för er då? Den har givetvis inte varit bra för oss, utan det är ju en enorm påfrestning för partiorganisationen på alla som på något sätt är aktiva. Men samtidigt, politiska skandaler är ingenting nytt. Det drabbar alla partier på ett eller annat sätt förr eller senare. Och jag lovar att vi kommer att se fler politiska skandaler i svensk politik framöver. Vad det handlar om för vår trovärdighet är ju hur vi väljer att hantera de här sakerna när de uppstår.